Jag tycker det är så himla roligt när familjer hittar på sina egna traditioner. Hos oss har vi skinkafton tredje advent när vi får smygsmaka på julskinkan. Skinkafton? Yes, skinkafton. Det är ju briljant. Får jag snor den? Det är precis som man ska göra. Snor det bästa från andras jular. Men jag ska nog kalla det för någonting annat. Typ annan dag skink. Taget.